En av de mest originella personer som levat i Harpling under 1800-talet är utan tvivel Elias Andersson, eller Elias skomakare som han kallades i dagligt tal. Han avancerade från fattig skomakarpojke till sockenskomakare och därifrån till att bli allmänhetens högst betrodde ofta anlitade advokat och juridiska rådgivare, utan att ha någon egentlig formell utbildning. Elias Andersson, som föddes i Rävinge 1813, lär ha haft en farfar som var dalmas och som kom till Rävinge där han äktade en av traktens döttrar. Elias själv fick bara 6 veckors skolgång och redan vid 11 års ålder måste han ut för att tjäna till brödfödan och kom då till Harplinge där han blev lärling hos en sockenskomakare i Lynga, innan han många år senare själv blev sockenskomakare. Men Elias hade trots sin ringa skolgång en brinnande läslust och av en student som under en vinter vistades hemma fick han lära sig behärska svenska språket. Sedan lyckades han i stort sett på egen hand lära sig lagboken. När han 45 år gammal köpte hemmanet Åtäppet hade han redan börjat hjälpa andra med smärre uppdrag som krävde juridiskt kunnande. Praktiken växte och han fick klienter ända från Småland. Oftast vann Elias sina fall, utom vid det tillfällen då han själv var allt för nitisk och blev både kärande och svarande. Då var ju den ena parten förlorare, det vill säga han själv. Han utgav en skrift, Sättet att umgås med människor. Det sägs att Elias kunde upplevas kärv och butter, men att han hade en glimt av humor i ögonen och en hjärtegodhet.